Citroën, présenté au Salon Automobile le 6 octobre 1955, rencontre un vrai succès. C'est la bousculade. Sur le stand, les commandes explosent. Vous écoutez Patapoden avec Nils Lagergren et Erik Palmkrantz. Men grym dag. Ja, Så verkligen. vädret hade tydligen planer för. Superhärligt. Nu har vi då regissören Björn Stein i baksätet. Har du åkt en padda förut? Det har jag, men det är över 20 år sedan skulle jag nog säga. Kommer inte ihåg vem det var. Det var någon polare till mig som hade en som jag åkte i. Men det är länge sedan. Blev du åksjuk då? 25 år sedan kanske. Nej, det har jag ingen minne av. Det är många som säger att de har så här barndomsminnen av åkt en sån här och att Ja. de minns att de alltid blev bilsjuka. Det är jättekonstigt. Vi hade en Amazon, så att det är inte samma fjäll, men det är som ändå inte så moderna Ändå bilar. är Så jag är lite Den tränad. gamla känslan. Ja, den gamla känslan. You can drive a Volvo like you hate it. Cheaper than psychiatry. Men din polare som hade en padda då, Ja. var det för att han var paddentusiast eller var det bara... Han gillade bil. Ja, det var nog faktiskt. Nu tänker jag efter så att vi var inte supertajta polare, men man är väl en paddantusiast som man har en sån här Ja, skulle jag säga. Det är inget så här man bara, jag köpte en padda liksom. Så här. Det är, om det inte är spur the moment av någon hipsterlirare som bara liksom vill vara cool en stund. Precis. Så är man ju en bilentusiast tror jag. Just det, Grandpa hade väl någon padda, den butiken. Just det hade de. Vilken då? Grandpa. Ja. De hade ju en padda som det stod Grandpa på. Så. Jag tror jag var franskreggad ganska länge. Oj då. Ja, men det är coolt. Ja. Snyggt. Och, har du också en sån här? Ja. Vilken modell har du då? Jag har en som är året efter den här. Hur åkte ni in i den här världen då, tror ni? 1988 fick jag någon slags sån här... Jag blev helt besatt av att jag måste ha en. Och faktiskt inte kunde sova på riktigt. Jag låg vaken om nätterna Nähä. och svettades för att jag visste att jag måste ha en padda. Och sen tog det ytterligare några år innan jag lyckades köpa en för några tusen. Som höll på att falla sönder. Och sen har jag liksom bara haft det. Jag kan inte förklara, men det är någonting med designen och känslan av att köra den. Ja, men den är ju magisk i sitt utseende. Det är som så här, när vi skulle köpa en ny, vi har en Mitsubishi Outlander. Kanske en av världens mest könlösa bilar som finns liksom. Can you hear that? That's the future. Now we're in series hybrid mode and we're only using 1.9 litres per 100 k. Den är till bara för praktisk transport så att säga. Ja, Och att den var plug-in hybrid, vilket var det är bra. målen då liksom. Hey, you must be the owner of that Prius outside. Thanks for saving the world. Men jag kommer ihåg innan det, när man tittade på bil. Det är ju nästan omöjligt att avgöra märket på en bil nu liksom, i form av karossform och sådär liksom. Det ser ju precis likadana ut allihopa. Så det är ju så könlöst så att det liksom... Det fanns en anledning till det. var någon artikel, undrar om det var i typ så här, The Economist eller något. De pratade om varför det var så. Det fanns en anledning till att man kör om när det är väldigt kurvig väg. Ja, verkligen. Nej, men att det liksom är... Det finns en orsak till det i alla fall. Ja, det är så. Ja, antagligen är det så trist som att det är den mest liksom, ekonomiskt försvarbara formgivningen. Eller, Ja. Det är väl något sånt. Ja, men det är lite grann så, jag kommer att tänka på ett uttryck som heter unnoticeable difference. Ja. När de gör om på ICA så ska man liksom göra om så att det känns nytt och fräscht, men det ska ändå vara samma. Så folk känner igen sig. Så att det är liksom unnoticeable difference. Det här känns ju nytt men ändå väldigt tryggt och bekvämt. Och lite grann så här, kanske är samma med bilform. Man vill inte ha något som är för liksom edgy. Nej, man undrar hur det har gått med såna här Fiat, Riches och Folkabubblan. Och Ja. de gjorde, Folkabubblan finns väl inte fortfarande? Alltså de har väl dödat den helt va? Ja, den här nya. Alltså den nya, eller? Men den nya skåp... Den? Folkan, den är ju superretro. Men vad coolt, för jag var i Brasilien för, nu är det kanske 7 år sedan och sånt där. Då var det ju väldigt mycket transporter serie 2 fortfarande. Alltså den gamla, fast i nya... I nya tappningen. Ja, precis. Men just för att den ser så speciell ut, paddan, så är det ju... En anledning till varför jag har padda är ju också för att det på något sätt bygger min identitet. Eller vad ska jag säga. När jag jobbade i Finland så var det... Folk kände till mig i tv-branschen där för att
det är han som kör padda. Liksom. Och det finns en myt om som kanske är sann att när det kom och sådär, att det är mycket liksom, arkitekter, konstnärer och sådana som köpte den. Är det där någonting, tror du, som man liksom också kan använda, du som regissör eller manusförfattare, när liksom bilen som karaktär nästan i en film? Antingen bilen som karaktär, som i Herbie. Come on, Herbie, don't do this. Please. Men jag tänker nog mer som karaktärsbeskrivare. Ja. Det är väl det den tydligaste exemplet på liksom att beskriva en karaktär. Och jag kommer ihåg vi gjorde vår första amerikanska film Shelter med Julianne Moore. Ja. Hade vi första dagen det var en Chevrolet, en sån här Cheva med träpanel. En Woody som vi tyckte var superhärlig och amerikansk. Vi först, ja, klart vi ska ha en stor amerikansk bil. Och så var det första dagen med Julianne Moore. Vi var nervösa och höll på att filma inne på en flygplats. Sen gick hon ut och sa, men den där bilen kan ju inte jag ha. Jag ska ju ha en Prius. Yeah, everyone except Brian, because he bought a Prius. What a dumbass! Vi bara, du kan ju inte ha en Prius. Den är skitful. Och det så visar också. Men hon tyckte, och det är så här, så kände man så här, men det här är inte karaktären Cara som hon spelade, utan det här är Julianne Moore som tyckte att hon skulle ha en Prius, för att den hade precis kommit då och det var liksom medvetet och sådär. Ja. Medan vi tyckte det här var mycket mer karaktärsbeskrivande bil och använde den av den anledningen. Och sen var det var väldigt lustigt, för många år senare så sprang jag på henne i Cannes och så pratade vi om det där, och hon var ganska oskön första dagen på inspelningen. Ja. Sen hade vi ett suveränt häng och hade svintrevligt och hon är asskön. Men så frågan var varför jag sa ju så, den här bilen, vad var det liksom, blev du så himla upprörd över det där? Nej, men jag var nervös. Och då står man så här, fan, var du nervös? Jag var en liten svensk lirare som skulle jobba med världens bästa skådespelare. Liksom. Man har inte ett perspektiv på att hon skulle vara nervös i det hela liksom. Men hon var nervös första dagen, stod där med okända människor. Det var väldigt roligt liksom. Så då var det bilen som fick liksom bli utloppet för den där nervositeten på något sätt. Så att, ja, väcker starka känslor och bilar. Tänk på hur många gånger man har sett Volvo i amerikanska filmer som beskrivande för just trygga kärnfamiljen liksom, i skräckfilmsklassiker. När jag och Måns filmade upp, vi hade alltid Volvo och en god tjej. Var så här, det skulle vi ha i alla filmer. Så det är så här, omotiverade Volvo och god tjejer stoppade lite regelmässigt. Det är ju bra. Faktum är att det var första var så här, kan vi liksom... dels så tycker jag Volvo, alltså just den, det blev någon så här, den var ju inte så snygg när den kom. Tyckte jag. Men sen så fick den en så här kantighetsvärde i sig efteråt som jag tyckte blev filmiskt på något sätt. Den blev så här... 740? Ja. Det blev någon... det är ingen... Men den blev en så här... Jag vet inte fan om det kommer att det var så här svenskt. Vi ska ha en svensk bil här. Liksom någon nationalism som tittade fram. Jag har ingen aning. Ja, jag håller på Volvo. Det är säkert. Hej. Håll på Volvo. Den håller. Men det blev så vi hade nästan alla produktioner. Om det gick, om det inte blev helt knas som en 740-talsfilm hade, då kände vi att nej, där går gränsen liksom. Men ligger liksom valet på vilka bilar som är med i en film eller en tv-serie, kommer det
från dig och Måns? Eller är det scenografen som liksom, och så ska det vara en sån här bil? Lite både och. Ofta så kommer det från oss. Om det inte är många bilar så att säga som man går igenom varenda prop så att man går i liksom, man tittar på bilder men ibland kommer första förslaget från dem man pratar ofta om okej, vad är det vi vill berätta, vad vill vi säga med den här karaktären och vilken tid är det så att säga, så att början av tidsperioden den här, men då är det såna här bilar och sen så är det då färg och form av ren estetsmak som man själv har. För så är det. Det blir ens egna smak som går igenom allting på något sätt. Och sen så karaktären då liksom, vad skulle den här karaktären kunna köra och tänka. Så att jag ska säga att det är ganska, ibland vet man direkt. Vi vill ha en Volvo 740 till exempel. Då säger man det. Och så får man olika former. Och det är liksom, och ibland så pratar man först berätta om en riktning. De tar fram förslag och sen så går man vidare och väljer bilar så att säga. Ja. Och om man vänder på det, om utgångspunkten i ett filmprojekt skulle vara, det ska vara en karaktär som kör en padda. Ja. Vad skulle det vara för en slags... Det är en Alain Delon-film, eller? Le Samurai. Ja, Melville. Ja, det blir direkt fransk liksom, om du skulle liksom i huvudet. Men om man skulle säga att vi ska göra en svensk film och hur karaktären ska ha det, då är det ju det finns ju en viss excentriskhet i det. Ja, det är samma underbara upplevelse varje gång jag sätter mig bakom ratten. Den är ljuvlig att köra. Och det är ju bra. Så du signalerar, alltså precis som ni har valt era bilar är inte det av en slump utan det är en noggrant utvalt. Ja. Och då säger ju det om karaktären. Det här är en karaktär som väljer saker noga, som är noggrann med... En bra definition av mig, känner jag. Ja. Eller framförallt av dig, Erik. Men det är ju det. Noga på vad man... hur man uppfattas och vad man gillar själv, så att säga. Det är väl två saker. Dels hur folk ska uppfatta. För man skapar sin persona, så att säga. Ja. Det andra är att man bara gillar vissa saker i liksom formgivning. Man går igång på saker och mår bra av formgivning liksom. Det är nästan lite förbjudet idag när allting ska vara så linjärt praktiskt. Ja. Att man faktiskt nyttjar något som inte är cutting edge, modernt, men ändå mår bra av det. Ja. Det stämmer inte riktigt. Men rent miljömässigt kan du alltid hävda att det är bättre att köpa en begagnad bil än en ny. Så att det liksom, även om den sprutar ut avgaser så är den ändå bättre än tillverkandet av en ny bil. Verkligen. Så att... Plus att man ju inte kör den lika mycket. Exakt. Även om jag som sagt använder den här. Men använder du den liksom när ni åker på trips eller liksom? Ja, om det är så, jag har varit på många långresor. Så jag har varit i 10 länder den här runt om i Europa. Ja. Men alltså som semesterbil då? Som semesterbil då. Det är bra. Det är en perfekt semesterbil just eftersom det inte har nackstöd. Så det är som ett vardagsrum man sitter i. Ja. Det är en väldigt social bil. Bra på att packa också, måste det vara. Ja, det är faktiskt rätt okej utrymme där bak. För det är liksom som jag sa, våran bil är ett resultat av att vi är dåliga på att packa. Egentligen. Och bara, vi behöver stort lastutrymme. Men du gör ju också reklamfilmer. Ja, det händer. Citroën har ju haft några roliga reklamfilmer i sina dagar. Det är så? Det finns någon, jag tror det var för GS, som skulle visa på fjädringen. Så då körde de över en bucklig gata med lite möbler stående på taket som då stod kvar. Voici le test de la chaise sur route pavée. À gauche, la Citroën GSA. À droite, une autre 7 chevaux. Qui va gagner? Citroën GSA, la voiture à l'étonnante suspension hydropneumatique. Men man kan anta att de säkert var fastklistrade. Men det är som den där med... Och sen var en annan bil, då flög de där av direkt. Ja, det är någon med någon så här, porslinsfigur i passagerarsätet också. Han som stjäl en porslinsfigur kör iväg en Citroën.
Citroën. Front-wheel drive, a sculptured beauty, hydropneumatic suspension, aerodynamic shape. The French have a name for it. Citroën. Jag menar, det här är ju en perfekt reklambil för att den sätter ju snabbt en karaktär. Ja. Vilket man måste göra i reklam. Jag förutsätter att man gillar den karaktären, men visst. Ja, men absolut. Ja. Alltså, men det som jag säger, det blir en person som är noga och bryr sig om hur de uppfattas och liksom sådär. Så den signalen, boom, går så fort. Mm. Eller bara eller att den är helt skruttig och man har noll koll liksom. Ja. Om man ska göra narr av det liksom. Det dyker ju upp ibland liksom i bakgrunden. Det var någon H&M-reklam här om året bara med någon fotomodell som gick på en gata i London och så var det liksom en crane shot upp och så stod det en massa snygga bilar och en padda. Liksom för att visa, titta det här är fint. Jag tycker den är mer ovanligt lite egentligen, alltså givet hur pass... Alltså så det måste vara ganska stark signal eftersom den är med så sällan. Ja, men det kanske inte är så lätt att bara... Nej, du kommer inte... Den säger... No, nej. Hur är det att få tag på en sån här? Är det svårt? Inte i Sverige så inte? Speciellt. Nej. Nej. Alltså nu är det också... Har det fått så mycket uppmärksamhet så nu finns det ju fina bilar. När du backar 20 år, 25 år så... Då var det ju, fanns det ju nästan inga fina bilar. Då var det ju bara skrot. Alltså då var de ju fortfarande i omlopp som... De var i slutet av sin karriär. Ja, men lite så liksom, exakt på innan de blev retro om man säger. Sen var det en stor jubileumsfest i Paris 2005. När modellen fyllde 50 år och efter det gick prisen upp och folk började ta hand om dem mer. Precis. 1600 DS à la queue leu rassemblés dans Paris. För det, jag vet ju när jag började hålla på var det ju någonting så här. Folk såg verkligen ner på det. Det var så? Ja, absolut. Man tyckte det var en riktig skitbil. Som ingen förstod liksom. Jag kommer ihåg... och vad heter den här? Är det Renault CV2? Vad heter den? Ja, det är Citroën. Nej, är det Citroën? Ja, den alltså, med den här liksom... Den som de hoppar med i James Bond-filmen där. Hold tight! Jag har bara ett minne nu när jag säger när jag var liten. Att så här, den originalmodellen hade typ 9 hästar och sportbilen hade 18 eller sånt. Så här. Ja, men det låter ju som det. Den här med 2 liksom, hästar. Jag tänkte, det kan ju inte stämma liksom. Men grejen med... Alltså, fart kan ju kännas väldigt olika. Så att en liten primitiv bil kan ju 50 km/h kännas när man kör 300. Ja, det är ju go-kart. Liksom. Ja, exakt. Det är många sådana här paddor som har krockat i olika filmer. Det är så? Ja, till exempel Da Vinci-koden är det ju, tror jag. Ja, den är ganska hardcore-krock den. Ja. Hur upplever ni det då? Gör det ont i kroppen? Ja, men då är det nog CG tror jag. Det är en så pass det är CG. Så att det är helt ofarligt. Ja, okay. Men det finns ju andra. Erik nämnde någon svensk film där de brände och krockade sönder den på 90-talet. Ja, exakt. Minns jag. Det var inget kul. Vad var det då? Ja, men det var någon tv-serie, vad heter den? Reine Brynolfsson ihop med Vivica Seldal tror jag. Det var någon... En serie? Okej. Ja, det socialdrama. Ja. Men då vet jag att de brände den där. Man bara, ja, en padda på tv. Nej, men den ska vi bränna. Vad fan? Vulgärt. Ja, lite sådär. Det fanns ju rätt... Då tyckte jag att man kunde tagit en 144 eller något sånt där istället. Eller 740 kanske. Ja, typ. Den var väl i och för sig modern. Ja, det är så länge sedan. Är det en 740 i slutscenen i Känn ingen sorg? Det tror jag säkert att det är. När han åker över bron. Möjligtvis kan det vara en 244. Men fantastisk film för övrigt. Ja, gillar den. Ja. Jag såg faktiskt den igår. Gjorde du? Jag primade lite för vårt möte. Okej. Lite lustigt för Nisse sa också att han blev så tagen av den. Jag måste säga, jag blev också precis sista rutorna så lämnar den mig sådär lite, vad ska man säga, det blir inte, ja men vemod, nostalgiskt, alltså ungdomsnostalgiskt lite grann. Det är ju suverän, man lyckas göra det, det är ju väldigt fint. Liksom, ja men också på något sätt, vi pratar franskt, jag fick lite band apart.
Odile se demande si les deux garçons remarquaient ses deux seins qui remuent à chaque pas sous son chandail. Eftersom de är 3 och sådär. Liksom. Ja. Och det blev också väldigt, lustigt nog, starkt, ett starkt ord. Men det blev lite starkt att han själv är med på scenen. Ja, han fick vara med där på... Det var ju ingenting han propsade på direkt. Men jag tror det är kul med Ebbot också och med... Eller Göteborgs. Vad heter han? Det var det. Ja. Och jag hör att du är säker nu och jag vaknar med den tanken varje dag. Det var första inspelningsdagen. Är det så? Ja, så var man där med 3 legender liksom på torget. Ja, det var stort. Minha família, eu vou contar em me paz. Me paz. Du har ett fan. Där har vi det! Det var lätt att hitta dit, hör jag. Nej, men det var en väldigt, väldigt bra produktion, liksom rent så här känslomässigt. Bästa. Alltså jag tycker det var our finest moment, tycker jag den är faktiskt liksom. Den blev just det, jag jobbar med 4 stycken skådespelare som är i den åldern när alla vill så jävla mycket. Ja. Det är liksom ingen som beter sig på något sätt eller liksom tar någon plats eller förstör för någon. Alla hjälper varandra istället för liksom, det finns så mycket ibland som liksom kan vara rivalitet och sådär och titta på mig och sådär, men de var extremt hungriga på att lära sig och liksom 2 av dem hade ju aldrig filmat förut i stort sett. Men som andra 2 var ganska rutinerade för sina åldrar då liksom. Både Adam och Josefin där liksom, så det blev, och de var en jättebra balans och vet, Josefin tränade för det MMA-grejen i liksom flera månader och blev liksom som jävla muskelpaket. Det är där vi sparkar igenom. Ja, bra igen. Tillbaka med älten. Jag är inget Håkan-fan, aldrig varit, men jag tycker att den där filmen kommer hålla, för den bjuder in till det på ett väldigt bra sätt. Ja, det är det vanligaste man hör efter så här, just din kommentar, jag är ingen Håkan-fan, men men det är ju ett bra kvitto. Ja, men det är ju det liksom, någonstans där så man kunde göra Håkan-film på flera olika sätt liksom. Man kan göra en skit i 2 i Majorna liksom, och socialrealism, där är han också då, men han är också i en liksom slags magisk realismvärld. Alltså vi är på stämningen att vi jobbar med något som vi försöker kalla för magisk realism. Vi förstärker karaktärernas känslor genom använda det visuella. Så få en speciell känsla som är magisk. Vi valde den vägen istället så att säga och valde att hitta de hörn av Göteborg som kan fånga det här liksom. Göteborg är ju mycket en trist stad visuellt på många ställen, men den har ju också sina pärlor liksom. Har du verkligen plockat dem? Ja, då skar vi fram dem liksom och gjorde Göteborg till det var liksom. Till Håkans Göteborg. Det är det här vi tar fram pistolerna. Ja, precis. We gotta whack the guy. Jag tänkte jag kör tillbaka till det där man kunde köra. Jag såg Leviathan igår, den ryska filmen. Aha. Ja. Där körde de ut typ så här och tog fram en pistol. Så jag kände lite den känslan. Okej, va? Han var nog lite mer beredd på att det skulle kunna hända än vad jag var här. För att jag blev väldigt överraskad. Väldigt oklart. Hur ska du få för gammal ost, va? nu det händer. Det är ju apropå och så padda. filmar ni också ganska vulgärt liksom så här. Snaff-podd. Du är tillbaka nu, Snaff-podden. Kan vara först, man ska vara först med något slags Snaff-podd. Men paddar är ju en vanlig gangsterbil i 70-talsfilmer. Och i tecknade. Tecknamn Odessa för övrigt är också en padda. Är det det? För bort John Voight. Stay where you are. Copies. Jävla dålig film tyvärr alltså.
Ja, men sen minns den Boken som är bra bra. när jag såg den när jag var liten. Den är lika kass som när nålens öga och örnen landat. Nålens öga är väl inte dålig? Nålens öga, det var väl... Singfågel. Det är en adel. Oh, no, you don't. Put your hands up. Would you mind? Thank you. Donald Sutherland. Ja, han är väl aldrig dålig. Nej, han kan inte vara dålig. Shadowplay då? What do you know about fighting organized crime? This is post-war Europe. The whole situation is complex. It's a fucking mess. Shadowplay, ja. Ja, just Bra, det. berätta. Ja, ur ett bilperspektiv eller? Det är svårt kanske. Det var inte så mycket bilar i Berlin. Nej, det var 1946 faktiskt. Men, ja, annars vad ska man säga? Det var en serie som Måns har skrivit på i många år. Som vi spelade in i Prag. Av produktionsmässiga skäl också, men också att det finns, Prag har fantastiska miljöer. Och vi hittade en nedbränd gammal sockerfabrik som blev som grund, så vi byggde ett stort sätt runt omkring så att säga. Som sen blev ett av våra större sätt så att säga. Det var ett fantastiskt stort liksom, sätt som man kunde röra sig runt mycket med liksom. The situation in 1946 where the world is just had a World War II crisis and is on zero and starting to rebuild. And I think in our time right now, I feel a lot of, fascist movements and everything, and people are not waking up to the sirens. Det är en tid som inte är så känd kanske liksom. Som det har inte varit med så mycket på film. Det rullar igång sen från liksom Nürnberg igång och framåt så börjar liksom komma filmatiseringar. Men just 46 var ganska orört. Visst finns det, för mig, du hittade jag i alla fall ganska sent, på YouTube finns det några färgfilmer från Berlin 45 tror jag. Ja. Som är lite sådär, de har hittat ganska nyligen tror jag. Jag tror inte att det är parti, utan det är mer liksom vardagsfilmer. Ja. Väldigt. Jag håller på att läsa en väldigt bra bok som handlar precis om den tiden, som heter Vargatider. Vargatider, okej. Det handlar om Tyskland 1945 till 55. Okej. Baserat på intervjuer och filmer, tidningar och allting sånt där om liksom hur det var. Men baserat på, alltså, är det en novell eller? Är det Nej, det är dokumentärt så att säga. Dokumentärt så att säga. Har ni något nytt på gång nu? Jag och Måns jobbar ju inte ihop längre. Ni gör inte det alls? Nej, vi har delat på oss. Ja. Så att, permanent alltså? Ja, eller vi sa så här att vi kör några soloplattor så får vi se om vi bring the band together. Ja, bra, det är bra. Ja, men det är bra. Så att, nej men någonstans, vi har jobbat i 20 år nu och det kändes att båda två vill nog testa sina egna idéer lite grann. Ja. Det är bra. Så att, jag vet, han håller på med något animerat och jag håller på med en politisk satir. Jaså? Som är skitrolig. Handlar om ubåt 137. Här, någon kilometer in i Gåsefjärden sydost om Karlskrona, står den sovjetiska ubåten nästan uppe på land. Ja. Som också blev jävligt aktuellt också. Nu när man sitter och jobbar med det. Ur ett helt annat perspektiv. Det var historisk händelse för 40 år sedan. Vilken är det som lägger av? Lägger av. Den där då? Då är det alltså ingen som ser när det här händer. Nej.